Ja, är vi redo nu? Kör igång. Jag tror det. Jag ska bara tända ljusen. Redo för årets årskrönika ifrån Sundhult. Det är ju så. Vi brukar varje år köra en årskrönika här ifrån Sundhult. Lite olika upplägg, men det är flera år som vi har presenterat statistik om vår Youtube-kanal. Och förra året så gjorde vi också en liten topplista där vi hade valt några filmer som betyder mycket för oss. Filmer som vi har gjort under året. Och vi tänkte att vi börjar likadant i år med att göra en lista där vi har valt ut filmer på förhand, och sen strax innan här så har vi talat om för varandra vilka filmer som vi har valt. Och vi tänkte att vi skulle göra en lista på 5 filmer, och det föll sig så att det blev precis just 5 filmer som vi fick på listan. Vi valde 3 filmer var och en av filmerna var samma. Ja. Men vi tar och börjar med min första film. Och det är en film som heter Det går inte. Det går inte. Och den här filmen, den gjorde jag för att jag var lite allmänt frustrerad över både mig själv och andra. Att det är så ofta som man läser hur man ska göra någonting, eller folk ger råd i olika Facebook-trådar eller annat. Och ens egen spontana tanke är, ja, det kan ju funka hos dig, men det skulle ju aldrig funka hos oss. För vi har ju helt andra förutsättningar och det kommer aldrig gå här. Och det här gäller ju både skogen, och det gäller djuren, och det gäller markerna, och egentligen allting. Att man är så otroligt snabb på att bara säga att nej, det går inte. Just det går inte, det är ett lokalt uttryck här i Falkenbergs kommun. Som man har jobbat på i kommunen att förändra till att istället det går. Och det här har vi försökt också, för vi har haft precis samma problem själva. Vi gör samma sak, ja. Man läser någonting på Facebook till exempel, eller tittar på Youtube, och så ser man det där att sure, det kan ju gå hos dig, men det skulle inte funka hos oss. Så då gjorde jag en film om det, att vi verkligen försöker komma bort ifrån det. Och även tog lite exempel på saker som där vi har sett att vi inte tror att det kommer funka. Och sen har vi testat ändå, och så har det fungerat mer än vad vi, eller kanske på ett annat sätt än vad vi har trott. Men att det ändå, det finns mycket lösningar och att man är inte så begränsad i sin gård eller sig själv som man kan tro då. Ja, det har ju egentligen inte med gård i sig att göra. Nej. Utan det är ju ofta så att man hamnar i normer, och liksom strukturerna i samhället gör och säger att det går inte att göra på det sättet. Man måste göra på det sättet, utan att man egentligen har vänt och vridit på liksom hur det fungerar. Det är ju så att de systemen vi har byggt upp i samhället, alla går liksom lite i samma hjulspår och tänker inte efter, utan man bara gör så som alla andra har gjort eller vad alla andra säger. Så det är väldigt bra att påminna sig om det går inte, och det var ju därför du gjorde filmen, för att vi behöver påminna oss själva hela tiden. Och då tänkte vi ju att det är bra om vi påminner dig som tittar här också på att våga tänka lite annorlunda och fundera på, är det här rätt sätt? Går det att göra på annorlunda? Nästa film som vi valde var den filmen som vi valde båda två då. Så vi har inte pratat om filmerna här innan, och det är ju därför vi fyller i på varandra vad de här olika filmerna betyder. Nästa film var om stormen, det var inte så länge sedan vi släppte den filmen. Och vi ville visa lite, eller fundera på vår egen skog. Vad har hänt efter stormen? Och vi visste ju att stormen 69 hade tagit en hel del, men kanske inte exakt var och hur. Så då började vi att bläddra i de gamla skogsbruksplanerna och titta på saker. Och vi funderade ännu mer på historiken, plockade fram gamla dokument och fick fram information som i alla fall för mig blev en liten aha-upplevelse på hur kort tid vi ändå har brukat skogen på det sättet vi gör nu. Och att man ändå säger att
så har det alltid varit. Man brukar prata om ett traditionellt sätt att bruka skogen. Och tradition, det är ju en längre tid, även om julfirandet som vi har nu och så inte är så traditionellt egentligen om man tittar på hur lång tid det har existerat. Och vi har ju pratat själva om att det är ett konventionellt sätt att bruka skogen. Men att titta i de här dokumenten och titta på kartorna vad som hade hänt och gå ut i skogen och se hur ser det ut idag. Och med den Gudrun som vi själva upplevde med Gudrun och Per och så, hur det påverkade skogen. Och hur det har satt igång tankar på hur vi vill göra med vår skog. Det var väldigt intressant att göra den där historiska tillbakablicken, tycker jag. Och vi har ju pratat ganska många år om att vi borde göra någon mer film om den här gårdens historia. För det är ju en släktgård då på min sida från 1600-talet. Men vi har inte riktigt kommit, det har varit svårt att liksom hitta ingången till det på något sätt. Men här blev det en naturlig ingång när vi började fundera mer på skogen. Och jag började fundera på det här med trakthyggesbruk och ekonomi i det kontra ett mer kontinuitetsskogsbruk. Och så började jag fundera på ekonomin för vår del och hur det hade varit för mina föräldrar och generationen innan dess. Och så tänkte man, men vänta lite nu, det är ju ganska stor andel som bara har blåst ner innan det blev den här fasen i trakthygge. Och även om jag har hört om, alltså jag har ju växt upp med att höra om stormen 69, julastormen 02 och så vidare, så har jag inte tagit mig tid att verkligen prata med mina föräldrar om det och titta på verkliga siffror och fundera lite mer på det där med skogen här. För jag har ju också hört om det här att nej, det var ju inte så mycket skog här utan det var ljunghedar. Men jag har inte riktigt funderat på vad innebär det egentligen i tidsperspektivet. Och varför var det ljunghed att man betade det och man brände det för att få nytt bete så att man såg ju till att ta bort skogen hela tiden. Ja, och man har ju hört annars hela tiden att anledningen till att vi inte har skog och det här med plockhuggning, blädning. Nej, men det förstörde ju skogen så att skogen försvann på grund av det. Men här gjorde man ju ett aktivt val verkligen. Att det var ju inte att man höll på med blädning som gjorde att skogen försvann. Utan här fortsatte man ju verkligen aktivt och ville inte ha utan brände för att få bete till djuren. Så återväxten fick inte en chans. Ja, det fanns ingen återväxt. Nej, och kom det kom en återväxt så brände man ner det. Det var först när man slutade med det som det kom. För vi har ju både lite naturligt och planterat då. Så att det var skönt att liksom till slut få gjort den här filmen. Och så hoppas vi på att vi ska kunna få till lite mer filmer med historisk från de här dokumenten som vi har hittat då. Och det som är intressant i det här också, det är att när man börjar prata om trakthyggen och så, och då är det ju hur stora hyggen är det man har. Och när man börjar titta då lite på hur har det sett ut här, då ser man ju att det är ganska små hyggen. Och det där är ju en fortsättning också, för när vi var hos Arne och tittade på den här processorn så kände han ju till bröderna Johansson här i Sundhult och berättade om hur de hade föryngrat med att liksom ta en kant och låta det självföryngra och så successivt liksom låta det självföryngra på det sättet. Och vi läste då i skogsbruksplanerna att man skulle fortsätta att arbeta på det sättet som man tidigare hade arbetat här på gården. Och vad det var, det visste vi inte. Men så plötsligt så när vi pratade med Arne där, som jag vet inte om vi fick det på film. Det är inte med på filmen som vi gjorde hos Arne i alla fall. Jag tror det var innan jag hade fått igång kameran. Ja. Och då nämnde han just det här med den här typen av självföryngring. Och då förstod man vad som stod i skogsbruksplanen helt plötsligt. Och det här är ju saker som vi har gjort de sista 3 veckorna. Som har skapat en helt annan bild på vår gård, på våra förutsättningar. Och, det var likadant det här med att Arne pratade om att han inte har det så kuperat. Arne bor inte så långt härifrån. Det är väl knappt en mil, lite mer än en mil. Fågelvägen är nog en mil. Ja. Men hos oss där vi har det väldigt kuperat, just den här udden som går ut. Alltså det är mycket bergsluttningar och så. Bara på
andra sidan sjön där vi har pratat om att det fanns mer skog, där är det mycket plattare än vad vi har. Så det skapar ju förutsättningar, eller ja, vad vi har för naturliga förutsättningar och hur vi kan bruka skogen framöver. Med vilka redskap vi använder i vår skog när vi ska arbeta. Men där var en sån sak som jag fastnar för också, att vi har ju väldigt små hyggen här som ger förutsättningar att göra annorlunda framöver. Och det gav ju också en liten förklaring till att vissa ställen som vi säger, ja men det här är ju likåldrigt från samma, men det ser inte planterat ut. Och då, nej, allt var inte planterat, utan att man gjorde med vilje små remsor som man avverkade och lät komma upp då. Så att, det står i skogsbruksplanen, naturlig föryngring. Ja, satsa på naturlig föryngring, plantera om det behövs. Som ni har gjort tidigare. Ja. Stod det i det. Om vi går vidare till nästa film, så är det jag som har valt en film som handlar mer om träförädlingen som vi gjorde under året. Och det är en film om yakisogi där man bränner träet för att få det mer väderbeständigt och tåligt över tid att vara utomhus. Vilket var väldigt intressant att sätta sig in i. Och det är en lite annorlunda film, för det var ju mer en film som var med berättarröst och så. Som det var roligt att göra på det sättet. Men framförallt att få in den här tanken att man kan självförädla till någonting som är svårt att köpa i en bygghandel. Vi skulle ju kunna förädla virke här och preparera med yakisogi ännu bättre än vad vi gjorde här ute. Om det nu fungerar, för vi testar ju här med olika liksom hyvlat och det ena med det andra la vi på den här som är ute i vår trädgård, ett altandäck. Och då att kunna förädla det och kunna sälja det, då har man en nischprodukt som vi kan göra av vår skog och välja virke, såga på vårt sågverk och så få hela den processen. Men jag valde den filmen både för det och för att det var en liten annorlunda film att göra med en berättarröst som inte är så vanligt, som vi har inte gjort det tidigare nästan. Och den andra filmen, eller tredje filmen blir det ju nu utav mina. Den är väl också lite annorlunda, i alla fall för i år. För här tog jag bara med mig en kamera när vi skulle ta och flytta djuren. För jag tänkte att men det kan väl vara kul att få filmat verkligen en hel flytt. Och vi gör flytten lite annorlunda än vad många gör kanske. Ja, vi går ju ofta med våra djur. Eller i princip alltid så flyttar vi, när vi ska flytta från en hage till en annan så går vi med dem. Det är ju endast till exempel när vi har avvant kalvarna som vi kör iväg dem med vilje för att de inte ska veta vart de ska gå tillbaka. Men så detta var ju i vårt perspektiv en vanlig flytt då. Där vi skulle gå ett par kilometer med djuren. Så jag tog med mig kameran och sen pratade jag under tiden. Och då föll det sig så att detta var den sista turen för vår äldsta ko Greta. Och detta var ju någonting som vi hade pratat om, att hon började tackla av, 21 år gammal. Vi har haft henne som ett lugnande inslag för våra kvigor de 2 senaste åren. Hon har inte haft kalv då, utan hon har gått med dem och visat hur det ska gå till. Och just den här, att gå med henne då, det bekräftade ju verkligen att vi tog rätt beslut. Hon sackade efter i flocken och orkade inte hänga med de andra. Men mycket av det som jag pratade under den här tiden, det är också sånt som jag har tänkt tidigare på att vi skulle vilja förmedla till dig och andra. Om våra tankar om vad som blir ekonomiskt, att det kanske inte alltid är de självklara sakerna, eller vad man till exempel då att vi har kvar henne, att hon kostar foder men samtidigt så ger hon någonting till oss genom att se till så att vi får djur som är lätta att hantera. Med sitt beteende då och så. Ja. Så att det är mycket de grejerna som vi har drivit, hur vi hanterar djuren. Det är ju alltså vilka djur vi väljer att ha kvar. Som gör att den tiden vi lägger på djuren, att vi minskar den tiden och har bra djur.
För det är ju lite av de här kalkylerna och sånt, och det är ju lite av det går inte igen där. Som att det beror ju på hur du tittar på en kalkyl, om det är lönsamt eller inte. Ja, och att det inte är de solklara sakerna. Att djuren ska växa så mycket som möjligt till exempel, att det bara är det som gäller. Utan att det mycket handlar om tiden för oss att ta hand om djuren. Att det är väldigt mycket det som är begränsande. För här där vi bor så är det ju kanske inte antalet hektar hagmark som är begränsande. För vi har mycket, alltså vi har haft många grannar nu som har velat att vi ska beta deras hagar. Utan då handlar det mer om att men vi ska hinna med också, vi ska mäkta med det. Och då man får se till verkligen fundera på sina egna förutsättningar och vad som ger ekonomi i det hela. Så att, men det gjorde ju att jag tog med den här filmen, för jag kände att då fick jag verkligen förmedlat en hel del av det som jag har tänkt på. Och det jag känner är roligt med den här filmen är också att det är inte så ofta, vi pysslar ju väldigt mycket med djuren och vi berättar om det här på Youtube-kanalen, men det är inte alltid att det är de filmerna som liksom blir mest tittade. Men det spelar ingen roll, för vi gör ju filmer som vi tycker är viktiga, och de här filmerna som vi har valt här, det är inte de mest tittade under det här året. Men de har varit viktiga för oss att få säga någonting, och vi hoppas att det finns några. Vi bryr oss inte om att vi inte har maximalt med tittare, utan att just du som tycker att det här är bra använder det som inspiration och kan använda det vidare. Så det är därför det är så viktigt för oss att verkligen få kommentarer och gillande på filmerna. För det spelar ingen roll att det inte är så många, men vet vi att det är någon som har nytta av de filmerna vi gör eller inspireras av det, så känns det väldigt bra faktiskt. Och den här filmen den fick ju lite sån här reaktioner att men varför ska ni slakta den kon och så. Och då var det ju tillfälle för dig att även i kommentarerna så berätta om hur vi tänker och hur det var med Greta, att hon började bli gammal och inte riktigt började hänga med. Det är såklart att hon var ju nyttig för oss oavsett, men när hon själv inte riktigt har hälsan, höll jag på att säga, då måste vi ta ett sådant beslut också. Men det var ju ändå så att den filmen fick ju väldigt mycket visningar jämfört med många andra utav filmerna där det handlar om djur och den delen utav liksom, verksamheten. Så. Men din sista film, den är ju den enda filmen som är inne på våran topp 15-lista till och med. Ja. Jag tror Gretas var nog ganska nära där, men... Ja. Men med det, alltså årets topp 15, i de som har fått flest visningar under året. Ja, och den är egentligen anknytning till den andra filmen jag hade. För det var den här filmen som jag tänker berätta om nu, det var det som gjorde att vi gjorde Yakisogi-filmen sedan. Och det var när vår granne på Lunnagård här, eller grannar Tom och Åsa, behövde lite virke till sitt växthus. Och då var det himla kul att få göra en film där vi ifrån skogen plockhögg en stock. Och det var egentligen en stock som vi insåg att den här kommer inte att fungera att sälja. Eller vi var i alla fall oroliga för att den skulle bli vrakad. Ja, ganska stor risk för det. Och den kunde vi köra hem, bearbeta i vårt sågverk och få ut prima virke till våra grannar för det de skulle ha. Och där Tom då använde sig av Yakisogi-tekniken för att göra odlingslådor. Det visade vi precis i slutet på den filmen. Men det roliga där, det var ju återigen att få hela steget från skog till en odlingslåda. Med att hugga det, såga upp det och få leverera det, och det blir bearbetat där i slutet också. Så det är liksom roligt att få en sån film. Och den stocken har ju figurerat i flera olika filmer faktiskt under året. För vi hade film om när vi plockhögg. Ja. Eller inte plockhögg, det var ju en liten glänta. Ja. Och att då denna hade ju då en lyra på sig. Det var ett träd som stod intill en väg som man har väl kört emot där någon gång tidigare. Och så det var ju inte någon röta, utan det var lyran som gjorde att vi var oroliga för att den skulle bli vrakad.
En ordentlig lyra. Ja, och sen var den med i en av våra mest tittade filmer under året som handlade om ekonomin kring den här huggningen som var nu för inte så länge sedan. Att hugga grovt hette väl den filmen, något sånt där, va? Ja. Under året så har vi släppt 54 filmer. Så det här var våra 5 filmer utav de 54 filmerna som vi har släppt. Och vi har en spellista över de 54 filmerna som vi kallar det för säsong 2025. Där vi har samlat alla filmer som vi har gjort under året. Om du vill sätta dig ner och göra en lång tittning här på runt nyår när du ändå sitter och inte gör någonting. Och vi har ju sådana spellistor ett par år tillbaka. För vi har ju ganska aktivt gjort filmer sedan 2019. Och vår kanal den började, och den första filmen jag la ut det var en skogstur 2007. När jag och 2 kompisar uppifrån Göteborg, Johan och Daniel, var ute och körde med vår Big Boss ATV, eller Polaris Big Boss med ATV-vagn och hämtade lite vindfällen ute i skogen. Det var den första filmen som vi gjorde. Och sen dröjde det ett år innan nästa film. Så det var inte så jättehög frekvens på filmerna. Nej. Och vi har ju inte haft den ambitionen för någonstans 2019 tror jag. Att då kände vi att vi vill inspirera andra och berätta om hur vi gör. Och, för vi kände att vi saknade en sån inspirationskälla på YouTube. Vi visste ju att vi har inspirerats väldigt mycket av Richard Perkins uppe på Richdale. Och vi kände att vi ville göra något liknande på svenska för dem. Och lite andra. Liksom, han har ju sina förutsättningar vad han vill göra. Och vi ville visa vad vi vill göra här på vår gård. Och sen har vi ju, men det är ju ett par år tillbaka som vi har försökt att släppa regelbundet. Det hade vi ju inte de första 19-20 där heller. Men det har blivit en hel del visningar sedan 2007. Ja, det som har hänt nu i år, det är att vi har passerat 3 miljoner visningar på vår kanal. Ja, det är galet. Ja, det är galet. 3 miljoner visningar. Ja. Det är ju ingen stor kanal som drar jättemycket. Det är ju lite av det vad vi gör för filmer. Vi bryr oss inte om att jaga. Liksom, vi skulle kunna ändra innehållet för att få fler tittare. För vi ser vad som trendar utav våra filmer. Vi skulle kunna spinna på det. Men det gör vi inte. Utan vi gör det som vi tycker är viktigt att berätta. Och då är ju ungefär hälften av de här visningarna de 2 senaste åren. I år har vi ungefär 755 000 visningar. Vi får se om den här nu blir en kioskvältare så kanske det blir 760. Ja. Men ungefär. Men där ser man ju verkligen att det har ökat även i år. Om man tänker sig att det är 3 miljoner visningar totalt och 755 utav de visningarna har kommit det senaste året. Det är rätt häftigt. Ja, och bara senaste månaden så är det 100 000 av dem. Ja, senaste 28 de senaste 4 veckorna, ja. Och det är mycket. Ja, men det varierar ju mycket över året. Och vi kan ju se att det är många utav våra tittare, du kanske, som är intresserade av skog. Ja. För det kan vi ju se på kanalen att vi får toppar. Att det handlar och det som jag tycker man har sett i år, det är att fler av er tittar på lite äldre filmer. Det är väl så att man kanske har upptäckt kanalen nu och liksom gå tillbaka och titta i vårt arkiv, vad som finns där. Vi har nått upp nu till ungefär 8400 prenumeranter, lite plus, lite över det. Och det senaste året så har vi ökat med ungefär 2000 prenumeranter. Så att det finns ju många som har upptäckt kanalen och kanske tittar bakåt i det. Och så finns det ju alla de som inte prenumererar och får upp tips om vår kanal och sen tittar då också där bakåt. Att kommer du in på den här filmen som att hugga grovt så kanske du tittar i vårt arkiv vad vi har för olika skogsfilmer bakåt i tiden också. Men det är roligt för det betyder mycket att vi får fler tittare framförallt på YouTube för då får vi lite pengar. Och tittar vi på pengarna, om vi ser till de pengarna som vi har fått ifrån YouTube
Och de är ju till största delen så är det ju deras annonser som ger. Vi kan inte styra det, utan de säljer ju annonser som de tycker ska passa in i våra filmer. Och sen får vi pengar ifrån dem. De har liksom ett auktionsförfarande så att de bjuder liksom, vi vill sälja den här typen av reklam till en viss typ av kundkrets eller tittarkrets. Och så får vi se om vi passar in i det. För då kan man ju se, det kan liksom bli högre per visning beroende på vilken film som det är. Om det handlar om teknik, prylar, då kanske man får mer pengar per visning. Helt enkelt för att de vet att de som tittar eller tycker om den typen av filmer är mer benägen att köpa saker. Ja, att man tror att det är i den tittarkretsen som det finns potentiella köpare av det. Inte lika många som på en gammal ko då, exempelvis. Som, där tänker de inte att där finns inte kundkretsen på samma sätt. Nej. Och sen är det ju en liten del av det också som är från de som har YouTube Premium. Som vi själva har. Ja. För vi betalar ju istället en summa till YouTube varje månad eller per år. För att vi ska slippa få reklam i filmerna. Så det är ju tips till dig som inte tycker om reklamavbrott. Att det är inte särskilt dyrt att ha YouTube Premium och då slippa reklamen. Och där finns en annan fördel också. Och det är att om du gillar att lyssna eller titta på föredrag. Då kan du göra det i telefonen med skärmen släckt. Så du kan lyssna på det som om det vore en ljudbok då istället. Ja, det är guld verkligen. Att man bara kan släcka skärmen och fortsätta lyssna. Ja. Sa du något? Nej, det sa jag inte. I år så har vi kommit upp i ungefär 46 000. Eller det är vad vi tror att det landar på om inte den här skulle ge gigantiskt mycket då, denna filmen. Men som det ser ut nu så ungefär 46 000. Och tittar vi då tillbaka på de tidigare åren så har vi ju en kurva uppåt. Vi hade något år, var det 2022, som stack iväg lite högre och så gick det lite ner 2023 och sen så är det uppåt. Och det är ju så att det beror ju på att det har blivit mer visningar som gör att det går uppåt. Ja, även hur mycket pengar du får ifrån YouTube, hur mycket, konjunkturen i världen påverkar ju också. Och det var väl det som dippen 2023, det var ju inte att vi fick så väldigt mycket mindre visningar det året än året tidigare. Utan att det helt enkelt beror på hur mycket pengar som pumpas in liksom i YouTube. Men det som har skilt för oss själva nu i år, det är ju att vi för första gången också har fått reda pengar ifrån samarbeten och kickbacks ifrån samarbeten. Till exempel ditt bastutält. Ja. Så det är lättare att få lite pengar och göra någonting av det än att äta bastutält som vi brukar säga. Eller äta en gräsklippare. Det är ju skillnad att få kickback på att de säljer. Någon tittar på filmen och tycker att Christian är så snygg i bastumössa och beställer ett bastutält och så får vi en liten kickback på det då. Och det är ju skillnad i år. Det är det. Och vi har ju fått flera erbjudanden. Det finns stora gigantiska kinesiska sajter som dagligen nästan spammar och tycker att vi ska promota deras sortiment och så. Men som vi säger nej till, utan det ska ju vara någonting som passar oss. Och det är ju både gräsklipparen och bastutältet är ju sånt som vi är nöjda med själva och som vi kan känna att vi kan stå för. Så det är ju sådana samarbeten man vill ha. Så att man liksom känner att det är en win-win för båda. Och det är roligt när det ger lite inkomster på det sättet också. Jag hoppas att det fortsätter under nästa år också. Det har varit riktigt roligt med det detta året. Så att det händer lite där också. För vi lägger ju ner ganska mycket tid. Dels så tar det tid att spela in och framförallt så lägger man ganska mycket tid på att
redigera. Eller vi har gjort det alldeles för mycket tid egentligen. Ja, man kan ju, vi är ju lite för petitessiga. Vill ha det bra. Och då kan man ju, det är ju det där med good enough är vi inte så bra på. Vi är bättre på good än enough. Ja. Och det är ju så att vi lägger inte jättemycket tid på att lära oss kameror som vi kanske borde göra för att det skulle gå snabbare i den delen. Istället så har vi gjort det i nästa del som gör att det tar lite extra tid på det sättet. Men då hoppas vi att detta är bra i alla fall. Ja. Så att vi kan Snabbt redigera detta. så att vi får ut det här nu innan nyår här så att du kan få tid att titta på alla de andra filmerna, 54 filmerna i vår spellista från 2025. Vi får lägga den här i slutet. Och så kan vi hinna med och komma ut i skogen lite innan året är slut. Precis. Istället för att sitta och redigera film. Ja. Men vi önskar dig och alla andra som tittar på vår kanal ett gott nytt år. Ja, ett härligt 2026 hoppas jag att du och alla andra får. Hej då! Hej hej!